Vår historia börjar för exakt 18 år sedan, den 14 december 1990, när Thomas Quick rånar sin egen bank. Han döms till rättspsykiatrisk vård och placeras på Säters sjukhus. När Thomas Quick nu vill berätta sin historia ger han mig också tillgång till någonting som ingen utomstående tidigare har sett. Journalerna från Säters sjukhus. Jag läser hur han i terapin började berätta bizarra historier om våld och övergrepp i barndomen. Som den om Simon, hans lillebror, som föddes på tröskeln till sovrummet där Quick våldtogs av pappan. Det jag minns hur jag har berättat är så att han föddes i samband med ett sexuellt övergrepp på mig själv. Både från min pappas och mammas sida. Det är mycket märkligt. Och hur han, nu minns jag inte hur jag har berättat hur han dödades, men han dödades genom en hals, huvudet skärs av. Och sen placeras, så packas det här döda fostret eller nyfödda barnet in i tidningspapper och läggs på en pakethållare på en cykel. Och så cyklar pappa och jag iväg med detta döda barn och begraver honom på en plats utanför Främby. Vad finns det för verklighetsbakgrund till den här historien? Ingen som helst. Ingen som helst? Ingen som helst.